upprullningen av den djupa staten går vidare. Och i Sverige upprätthåller man den aggregerade efterfrågan genom offentlig konsumtion. Och vansinnet vet inga gränser. Man har nu återinvigt förband på Gotland. De som inte har förstått det här ännu tycker naturligtvis att ja, det kanske har någon form av trovärdighet det här med både Rysslands hot och att vi har någon chans att göra åt en eventuell militär konflikt. Ja, vad ska man säga? Det är väl typiskt svenskt i så fall. För mycket annat finns inte att tillägga i den här frågan. Det är helt bedrövligt. Töntigt bara alltihopa. Det är riktig kalankanivå. Att verka utan att synas betyder implicit också att man ska vara på rätt plats, rätt tid med rätt utrustning. Men när verka utan att synas börjar yttras i formen av fel plats, fel tid och fel utrustning, då blir det bara helt patetiskt. Att svenska medier ska kunna låta bli att adressera hela omvärldsutvecklingen, det är helt enkelt inte trovärdigt. De faller själva i och med det försöket. Och så kommer det också att bli. När Mike Pompeo, utrikesminister i USA, ställer krav på Iran som är så over the top att de skrattar nog hjärtligt i Teheran. Och naturligtvis, det här är överenskommet och koordinerat. Det är bara ett spel alltihopa. Det är inte så att Iran tänker bli livegna av den anledning som har med USA att göra i vart fall. För USA har ingenting med Iran att göra. Eller i vart fall är det meningen att de inte ska ha det. Så det är ren teater, och det som naturligtvis kommer som en konsekvens av det här, det är att splittringen mellan USA och EU, den växer och blir större. Samma sak när Donald Trump inte längre är nöjd med 2% bidrag av BNP för nationer med i NATO, utan istället nu har kommit på idén att 4%, alltså en dubbling, en blyg ökning, är ett mycket bättre och trevligare numerär. Och jag skulle vilja påstå så här att det är beklagligt att det svenska folket inte ser det här mer för vad det är för någonting. Den svenska befolkningen har en självbildsrevision som heter duga, som står för dörren, och då duger det alltså inte att bara hålla fast vid sina gamla känslogrundade värderingar. När underrättelsetjänstkollektivet i USA nu åker på räfs och rättar ting big time, någonting som aldrig har hänt i den moderna historien och absolut inte till den här omfattningen, att de stora underrättelsetjänstcheferna har konspirerat tillsammans med justitiedepartement och utrikesdepartement för att påverka presidentvalet, då är det som man säger riktigt, riktigt illa. Om vi då dessutom tänker att ett ännu mer institutionaliserat system är det som finns i Sverige. Och som sagt, vi vet hur våra kopplingar till USA ser ut och vi vet hur den djupa staten fungerar, och nu rullas det här upp. Då kanske det sent om sidor ändå är dags för den svenska befolkningen att tänka efter på vad det här är för någonting och vad som egentligen spelar någon roll. Det spelar alltså ingen roll vilken sida på partikulissen man röstar, det är lika fullt partikulissen man röstar på. Och den förändrar ingenting av systemets funktion i sak. Och för att vi ska kunna komma vidare med den här typen av information så krävs det att vi delar. De kommer inte hinna komma åt YouTube, Facebook och Google i tillräckligt stor utsträckning för att få kontroll. Inte ens här i Sverige. Så det är till att dela det här och sprida det här så mycket det går. Och om en medveten befolkning, alltså en upplyst medveten befolkning, är vad som krävs, så borde faktiskt alla förstå att vill man att befolkningen ska ha makt, alltså det ska råda demokrati, då är det upplysning som är metoden att nå det. Det är inte att skaffa sig röster inom ramen för ett system som bygger på att bevara sig själv. Då får befolkningen aldrig någon makt. Och för att vi ska kunna förtjäna den makten,
över oss själva, så måste vi alltså ha egen makt. Och det vill säga, vi måste styra våra tankar och känslor i en större omfattning än vad vi gjort hittills. Okej, så dela det här.